Ja, dags igen för Friday Live från vackra Hulta Volleyball Golf Club. Det är inte vilken fredag som helst, det är alltså midsommarafton i Sverige. En härlig årstid att vara i Sverige. Mitt 35:e midsommar och mitt 30:e midsommar här på Hulta. Underbart. Häng med nu i filmen, för nu ska vi kolla lite grann på barnstatus. Vi ska prata lite sommarkampanjer för medlemskap. Upplysa lite grann också om green fee priser. Häng med nu i veckans film. Ja, som vanligt på Friday Live, då kör vi alltså barnstatus till börja med. Det är det viktigaste av allt att uppa. Jag är på alltså 46-10 på håll nummer 4. Och nu som ni ser har vi rullat alltså ut färdig torv här. Inom cirka 10 dagar då kommer alltså den här 10 och också bort på håll nummer 13. 10 var alltså färdig för att kunna spela. Vi kommer alltså också öppna 46-10 på 1 och 18. De är inte torvad om, men vi gör ett försök att öppna och se hur det blir med dem. De är inte i super bra skick, men förhoppningsvis är de hyfsad spelbart. Så ser det ut på 10. Häng med nu ut på fairway. Ja, nu är jag uppe på alltså hål nummer 4 och på fairway här. Som ni kommer ihåg tidigare under våras, då var det mer eller mindre inget gräs på våra fairways. Massor av dressand. Men som ni kan se här, det börjar utvecklas och bli mer och mer som en fairway. Bevattningssystem, som är det viktigaste här, är snart up and running som den ska vara. Så snart som den fungerar fullt ut så kommer vi alltså gödsla fairway, vattna. Och då kommer alltså gräsmattan alltså se betydligt mycket bättre. Men de är helt klart på rätt väg. Så ser det ut på fairway. Nu går vi ner vid en bunker. Satt den. Vad kul. Bunker på Hulta just nu ser alltså riktigt bra ut. Bevisar vad det golfslaget är. Vilken tur man har. Bunkers är numera i ordning gjort riktigt bra. Det är en fröjd att gå ner och slå ett bunkerslag. Sanden, det är ungefär den rätt djup alltså på hela bunkerområden. Så just du kan känna dig trygg när du går ner i bunker och slår slaget. Men viktigast av allt är öppen när du är färdigspelad i bunkern. Kom igen nu alla. Ni vet vad det här är för någonting. Använd den snälla. Vi vill inte ha de här fotspåren i bunkern alltså efter du har spelat. Så se till att kratta bunkern ordentligt efter du har spelat ditt bunkerslag. Om ni hjälper oss, vi hjälper er. Så enkelt är det. Det var bunkers. Nu går vi upp och kollar på foregreen. Som ni ser här, under mina fötter så mår alltså foregreenerna riktigt bra. Hämtat sig riktigt fint efter den här vintertiden. Så här bra foregreens har vi inte haft på Hulta på flera år. Det är en fröjd att slå chipslag ifrån just nu. Och ni ser ni, resultatet blir bra också. Nu går vi upp på green. Som ni ser på greenerna, bollen rullar alltså riktigt bra. Under den här veckan har vi vertikalskuret greenerna. Hängt på alltså en 3 mm aggregat och vi rullar greener också varje dag. Så 3 mm klippning just nu, vältning varje dag och som ni ser surfacen på greenerna är alltså riktigt bra. Viktigast av allt är uppe förstås och det är återigen lite etikettsak och det är vår berömda nedslagsmärkena. Nu vill vi gärna behålla greenerna i ett fin skick och som sagt vi har jobbat hårt. Vi vill också att ni jobbar hårt på greenerna och se till att reparera ner slagsmärkena. Det här kan ni. Ni går in i greenen, ni viker in från sidorna. Så. Reparera så. Och sen plattar vi till när vi är färdig. Så se till att använda greenlaget, det är jätteviktigt. Ja, nu har ni sett alltså hela banan, de olika områdena helt enkelt. Och det är som sagt en fröjd att se Hulta utvecklas som den har gjort de senaste, kan vi säga, 2-3 veckor. Ni är varmt välkomna att spela green fee här på Hulta. Det kostar alltså 425 kronor på vardagar och 495 kronor på helgerna. Välkommen till Hulta. Ja, nu har vi släppt våra sommarkampanjer för medlemskap på Hulta Volleyball Golf Club. Och vi har två paket som vi lanserar just nu. Det stora paketet
8995 kronor, då är du alltså medlem för resten av 2022 och hela 2023. Och vi erbjuder också delbetalning på den pengen. Men du kanske vill testa banan och prova lite grann på först och se att du känner er tryggt här ute och ni ser verkligen till att allting utvecklas framåt bra. Och då kan du hoppa på den julipaket, alltså en månadspaket. 1 juli till 31 juli för 1995 kan du vara här som medlem och spela hur mycket golf du vill. Därefter kan du hoppa på det stora paketet 8995 och då drar vi av de 1995 som du redan har betalt. Så fundera starkt nu till att vara medlem på Hulta Bollebygd Golf Club. Det är en fantastisk förening med en fantastisk atmosfär och en fantastisk layout. Välkommen till Hulta! Veckans tips, det ska handla om drives alltså. Alla vill gärna slå alltså långa, höga driver. Och det finns några saker vi måste ha korrekt om vi ska lyckas med detta. Bollens placering är förstås en viktig del av det hela. Och jag tror att de flesta är fullt medvetet om att en drive stance bör vara lite bredare än dina axelpartiet. Och sen i stansen, då bör vi ha bollen placerad någonstans här framme kan man väl säga. Kan vara på vänster klack, vänster insidan. Och det finns även en del som har det alltså på vänster tåspetsen. Men nu kommer den här saken ni inte få göra. När ni alltså flyttar fram bollen får, om vi säger ett vanligt hjärnslag som vi har med där. Vi börjar bygga en drive stance och ofta det största felet är när vi placerar bollen längre fram i stansen är att man helt enkelt får kroppen i den här konstig lutad position, nästan lutad fram mot bollen. Det resulterar i att du slår ner på bollen. Men med drive då vill vi gärna slå lite mer upp på bollen. Hur åstadkommer man det på bästa sätt? Jo, vi är ute efter alltså vad som kallas för en tilt, alltså i uppställningen. Så att ditt överkroppspaket ska kännas att den lutar lite mer bakåt om vi säger så. Men missförstå mig rätt. Det betyder inte att jag ska lägga alltså mycket ting tillbaks på höger fot. Så hur hittar man tilten med uppställning? Om du tittar på mina höfterna, det är de som avgör det. Så vad jag gör när jag ställer upp till ett driveslag är jag ser till att mina höfterna åker lite i sidled. Så det blir lite sjunket ner här. Och per automatik så hamnar jag med mitt rygglut mer och mer alltså bakom bollen. Härifrån kan jag alltså slå upp på golfbollen och slå ett långt och rakt golfslag. Så drive uppställning, visst, bollplacering långt fram i stansen. Jobba på ett sidledsförflytt där med höfterna. Så då åstadkommer du lite mer av en tilt med ditt överkropp. Och därifrån kan du svinga fritt och slå långa, fina driver. Och det var veckans tips. Ja, och då är det nästan slut på denna veckans Friday Live. Ja, idag så är det midsommargolf och senare under dagen så kommer ni alltså få en liten reportage om hur dagen har gått och vem som har vunnit tävlingen. Och nästa tävling, då är det redan alltså nu den 2 juli. Då är det dags för Out of Bounds stor scramble-tävling, en riktigt höjdare alltså. Så scramble-tävling, Out of Bounds, storsponsorn, den 2 juli med löpande start från klockan 07.00. Finns fortfarande platser kvar och det är 3-manna scramble. Var med på denna, det är en riktigt rolig dag på Hulta. Ja, jag önskar alla nu en fantastisk midsommar. Hoppas att det blir bra på alla sätt och vis. Och som vanligt, vi ses på klubben.